Hej, jag heter Jan Olsson och kommer från Polisen, nationellt IT-brottscentrum och jobbar om IT-brott som man förstår. Intressant historia här. Här handlar det om att en generation människor som ställs utanför. Det är de flesta yngre människor, sådana som jag, då, tar för givet att man ska ha access till samhället, ha möjlighet att prata med sina vänner. Det ställs de utanför och det här utnyttjas lite grann. Då deras oro för till exempel internet utav de här bedragarna eller andra kriminella element som vill utnyttja situationen och förmå dem, och lura dem att göra saker de inte borde göra. Och jag ska prata lite grann om det. Jag ska prata om någonting som heter phishing, men vi kan kalla det fiske helt enkelt, nätfiske. Och Det går ut på att den kriminella fiskaren han vill ju ha information från offret, de han kontaktar. Och det kan vara allting från att han skickar ut mejl om att han vill ha bankkortsuppgifter eller lösenord eller någon annan känslig information som man som mottagare av det här mejlet naturligtvis inte borde lämna ut. Men han beskriver sig ju vara någon som mottagaren av det här mejlet har förtroende för så att man blir lätt vilseledd. Eh, tittar man också vad han kan göra vidare, det är att han också kan smitta med skadlig kod mottagaren av det här mejlet om man till exempel har en länk inbakad i mejlet eller att han bifogar en fil som man tror kanske ska vara en faktura eller man tror det ska vara någon bilder, eller vad som helst egentligen. Och när man klickar ner dem så kan man bli smittad. Och den här skadliga koden, det kan vara allt från att de vill stjäla dina bankinloggningsuppgifter eller att de vill titta vad det är för lösenord du använder på olika ställen och så vidare. Så hur han gör, det är gemensamt. Men vad han vill åstadkomma, det är alltså allting från att han vill ha dina kortuppgifter till att han vill då smitta dig med en skadlig kod då, som kanske stjäl alla dina pengar. Och antalet mejl som skickas jorden runt, det är fantastiskt stort. Alltså man kan inte riktigt ta in 3,4 miljarder falska mejl skickas jorden runt varje dag. Som tur var så rensar våra vanliga dataprogram, som all, vi alla har installerade, bort väldigt många av de här. Men ni som jag vet ju att många slinker igenom. Man får de här konstiga mejlen. Förhoppningsvis ser man dem som konstiga, så man inte tror att de är äkta. Men vi kommer dit. Eh, då kan man fråga sig, hur hittar de mejladressen? Hur vet de att de ska skicka till Jan Olsson här? Det är, den här uppgiften är gammal. Det finns miljarder med mejladresser till salu på det vi kallar darknet. Det vill säga Att få tag i 100 000 svenska mejladresser är inga problem, det kostar ingenting. Och det utnyttjar de här kriminella så att de kan skicka ut till så väldigt många, så är det bara en på tusen som nappar på deras falska mejl, så gör de sig en förmögenhet. Så det här kommer att fortsätta. Vi som använder nätet måste bli duktigare på att identifiera om det här är ett falskt mejl eller om det är ett äkta. Då kan man fråga sig också, jag tar med många slides här, ber ursäkt för det, men följ den råda, röda tråden här bara i mitt resonemang. Det är att mail har ett värde i sig. I det här fallet så är det världens dyraste dataintrång. Det är ett företag som hade dataintrång där de blev av med alla kunders mejladresser, det kostade dem då någonstans 40 miljarder kronor i, i böter och, och, och andra avgifter för att de hade blivit av med de här. Så våra mejladresser är viktiga. Men gå tillbaka nu till traditionellt nätfiske. Hur gör de här? De skickar ju då ett mejl där avsändaren är någon man har förtroende för. Det kan ju vara till exempel ens kusin som hör av sig, eller det kan vara ens bank eller polisen varför inte eller arbetsgivaren som hör av sig. Det är en avsändare man känner igen och sannolikt har ett visst förtroende för. Det är gemensamt. Sen kommer då en textmassa som påstår en det ena, eller en det andra. Det kanske är skatteåterbäringen minsann som kommer. På något sätt så vill de vilseleda dig i texten att göra någonting du inte borde göra. Och Det vanliga är att man ska klicka på en länk eller någonting annat. Och Det här är ett typexempel vi ser här nu. Det här är jättebra gjort. Det ser absolut ut som Postnord har skickat det här. Och definitivt, det är så här det skulle se ut om Postnord har skickat det. De säger att har gått fel. Du måste fylla i din adressuppgift igen för att kunna ta emot ett paket. Och Klickar man vidare, så kommer man till slut fram till att Dessutom så kostar det dig ett par tior för att de ska skicka paketet igen. och Då vill de ha dina kortuppgifter. Det här är traditionellt nätfiske. De vill komma åt dina kortuppgifter så de kan handla för dem. Du får notan, de får varan. Så man ska aldrig fylla i kortuppgifterna när man får den här typen av mejl. En annan variant är att man riktar in sig på någon målgrupp. I det här fallet har man använt Facebook, ett ypperligt verktyg för bedragarna att använda. Där har de skapat ett konto i Ika's namn. Det här är inte Ika, men tydligen får man det för Facebook eftersom det här fortlever hela tiden. Man har skapat det här kontot. Man kan ju fråga sig, vem ska de skicka sina messenger till, det vill säga kontaktar jag dig som kompis via messenger, då ser du att det här är jag på den här bilden. På, jag har ju tagit ett foto via messenger, så vad de gör det är att de kontaktar alla som är medlemmar eller har att riktiga Ica och skickar ut meddelande till dem så att de ska bli lurade. och Det ser ut så här. Titta på den här bilden. Jag tycker den är väldigt bra. Först avsändaren är Ica. Man ser varumärket. Absolut tryckt igenkännande. De använder vissa, vissa te tekniker. De som säger att det var länge sedan vi hörde, du var med i en tävling. Du har vunnit en låg summa pengar, en mindre summa pengar. För att, hade de här skrivit, att, som de gör i vissa andra hänseenden, att du har ärvt 200 miljarder kronor. Väldigt många hade ju inte gått på det här. Men här är mindre summa pengar. De lägger dessutom till att för att du ska få pengarna måste du identifiera dig som att du är du, annars kanske vi skickar pengarna till någon bedragare, säger Ica här. Därför ska du använda ditt BankID och det ska man naturligtvis inte göra. En sista igenkännelsefaktor som alltid finns med, eller väldigt ofta, det är att det är väldigt bråttom det här. Så att du inte ska börja tänka efter, är det. det här är sannolikt? Jag har inte ens varit med i en tävling, har jag ändå vunnit pengar? Men allt det här sammantaget gör att i det här fallet var det många som gick på det här. Och det här förekommer naturligtvis också i sms och då kallas det smishing. Ingen större skillnad i övrigt. Det är exakt samma sak. Det kommer nå från någon man har ett förtroende för. Man ska göra nå någonting, klicka på en länk eller någonting annat. Och det kommer medföra en ekonomisk skada för dig om du gör det. Eller så ringer man. Det här är tyvärr väldigt stort just nu. Det är jag tror att det är uppemot 60-80 miljoner kronor i månaden som försvinner från de äldres konton just när man använder telefonen och så ringer man och säger, hej, det här är banken, eller någonting annat. Och skulle ni titta på er smartphones i, i rutan så står det ju också att det är bankens telefonnummer eller polisens eller någon annans telefonnummer som ringer dig. Det gemensamma här det är ju att de vill att du ska lämna ut till exempel din, din kod till din bankdosa, eller du ska logga in med bankid. De kontaktar dig för att göra det här och när någon kontaktar dig för att göra det, då ska du aldrig göra det. Det är en väldigt stor skillnad. Om du ringer banken av någon anledning, då kan banken be dig att logga in med bank det. Men kontaktar de dig, då är det aldrig banken som kontaktar dig. Det ska du veta. Om man nu går in på skadlig kod. Jag är väldigt forcerande, det vet jag. jag för, att höll säga. på så kan det se ut så här, fortfarande bara ett mejl som påstår att du har köpt en vara som kostar någonting. och det innehåller också en bifogad fil som heter cdon.någonting. Det här är typiskt. Du blir irriterad. Du har ju inte beställt någonting från Cdon som du vet vad det är för ett företag. Men vad gör du? Jo, du klickar för att se vad det här är för en faktura som du blir pålurad. Och gör man det så riskerar man då att bli skadad eller ladda ner en skadlig kod till sin dator som helt enkelt tar över din ekonomiska situation. Den stjäl dina pengar. Så, så enkla kan de här se ut. Så, så Får man den här typen av mejl så vet man att det här är någonting som man inte ska klicka på eftersom man inte har beställt någon vara. Är man tveksam Ja, men slå upp då på Google, cdon.com, och så ringer man och frågar dem på det telefonnummer man hittar där, om det här verkligen, vad det här är för någonting. Och då kommer man ju få reda på att det här var ju inte sant. Det är inte de som har skickat det här. En annan teknik är ju naturligtvis att man inte ska ringa det telefonnummer som eventuellt står i mejlet, för det var det som bedragen har lagt dit. Här är en annan variant. Ransomware, vad är det för någonting? Ja, det är utpressning. Man kan alltså förmås att ladda ner en kod som krypterar ens filer och gör att man inte kan komma åt filerna något mer. Man kan inte använda sin dator. Och om man inte betalar en summa, de ser också ut så här. Ett vanligt mejl, i det här fallet ser det ut att vara från Postnord. Och då ska man klicka på en länk och då laddar man ju ner den här skadliga koden. Då kan man ju fråga sig, vem är tillräckligt dum för att gå på phishing? Det här verkar vara någon när man känner skam om man går på det. Jag kan säga så här, att jag har gått på det här. De, jag har massor med kollegor inom polisen som har gått på det här. Alla kan gå på det här, för att det sker så fort. Och jätteofta är det att man kanske får ett telefonsamtal, eller, eller rättare sagt så här, man får ett sms på mobiltelefonen. Eller man läser mejlet på mobiltelefonen. Man är på väg någonstans, skriver på ett tåg och just då trycker man när man är stressad. Man hinner inte tänka efter det, tycker man själv. Så man ska alltid tänka efter före när det handlar om att man får mejl eller sms när man ska klicka på någon länk eller en bifogad fil. Och som sagt var, alla kan göra det. Eller åtminstone kan jag göra om jag säger så. Men går det att skydda sig? Ja, det är klart det gör. Tittar vi på phishing så finns det några saker som jag tycker man ska trycka på. Går man in på internetstiftelsen eller msb eller polisen.se så står det ytterligare några. Men de här tycker jag är bra. Bondförnuft är nummer ett. Är det sannolikt det som står här? Har jag vunnit någonting fast jag inte varit med och tävlat? Där ska man lägga mycket krut på fundera på är det troligt att det här är ett äkta mejl eller sms. Och Sen kontrollera stavningen på avsändaren. Du, du känner ju en Jan Olsson som jobbar på företaget beskab.se. Absolut, det vet ju du. Men de här två adresserna som ser identiska ut, är inte det. För den ena adressen stavar man BESKAB med Q och det andra med G. Det ena är äkta, det andra är en domän som skapades och köptes för att användas i bedrägligt syfte. Så de här två är olika. Det ena är äkta och det andra är falskt. Det ska man vara noga med. Ett annat tips är att man kan lägga muspekaren ovanpå adressen som de utger sig komma från, till exempel, eller en länk. Och Då kommer det dyka upp något annat under, om det är ett, en falsk adress. Eller stor chans att det gör det. Så lägger man muspekaren på avsändande adress, där det kommer ifrån. Står, dyker upp en ruta då, med en helt annan mejladress, Ja då vet man ju också att det här är falskt. Och Sen titta på språket, hur man skriver. Är det korrekt svenska eller är det som den man, som har skickat det här brukar uttrycka sig? Är det snack om att det ska vara bråttom att genomföra någonting? Och Ska man inte berätta det här för någon för att det är en affärshemlighet eller att det är tips som inte du får berätta att du har fått eller någonting annat? Då ska man dra öronen åt sig naturligtvis. Men när jag ändå är här så passar jag på att jobba lite vidare här och det är att man ska skydda sin identitet och då tycker jag man ska skaffa en digital brevlåda för det. Det finns varianter på dem, allt från Kivra till, till min myndighetspost, till exempel. Vad är det för bra med det? Jo, jag, när jag ska läsa min post så måste jag använda min e-legitimation för att öppna och läsa post. Ingen annan kan göra det. Ingen annan kan vittja min brevlåda eller någonting annat. Och Sen så tycker jag att man ska gå in på Skatteverket, lite reklam här och kryssa i att man ska använda e-legitimation för att ändra sin mantalsadress. För då kan ju ingen annan ändra din mantalsadress och skära din post. Och Ingen annan heller kan bli ditt deklarationsombud. Mycket information på kort tid, jag vet. Men gå in på Skatteverket. Det är lätt att hitta just de här funktionaliteterna som skyddar er lite extra, helt enkelt. Och bankkort det är ingenting som egentligen jag skulle ha pratat om idag, men jag tar det i alla fall. Fundera hur ni använder era bankkort. Ett exempel är ju till exempel ju om man ska handla på nätet eller om man ska utomlands och, och, och resa. Då kan man ju ha ett bankkort som inte är kopplat till ens lönekonto eller som har någon sorts kredit. För Då kan man ju varannan dag föra över en mindre summa pengar till det kortet. Och Blir man då av med kortet så blir man inte av med hela semesterkassan eller man handlar på nätet med det kortet. Blir man då av med informationen så finns ju bara den lilla summan pengar som man förde över att förlora. Mycket enkla tips. Allt från håll handen för när du knappar in din kod, för då kan han bakom dig inte titta över axeln och se vad har du för kod och sen stjäla ditt kort och gå till en bankomat. Mycket enkelt. Kanske känns dumt, men jag gör det själv. Går jag till en bankomat, då lägger jag handen över och knappar min kod helt enkelt. För det skyddar lite grann. Det handlar inte om att man kan bli helt fri från risk, men man kan minska risken med de här enkla knepen. Definitivt någonting alla borde göra. Och sist då, mest komplicerade här. Man får ofta, eller man kan få förfrågningar ibland när man är ute och surfar vad man än gör. Vill du slå på tvåfaktor Vad är det för någonting? Jo, det är alltså två stegs identifiering, kan man säga. Och Det låter ju komplicerat, men det är det inte. För Tänk hur man använder en smartphone. här. Det är trestegs-autentisering, stegs tre identifiering Du har din telefon. Det är bara du som har den. Du sätter ditt fingeravtryck på den, eller ditt ansikte för att öppna den, eller ett lösenord. Ja, Då har vi två faktorer. Och Den tredje faktorn är, ska du gå ut och göra någonting så använder du en e-legitimation om du ska in på Skatteverket, eller om du ska in på Försäkringskassan, eller om du ska in på 1177 eller vad du än ska göra, det är den tredje faktorn. Att de kriminella kommer över en faktor här, det är ganska sannolikt att de kan. Att de kommer över alla fler, det vill säga att du använder fler lösenord eller fler sätt att identifiera dig, det är mycket mindre risk. Där någonstans tackar jag för mig. Och då säger jag också tack för mycket information, som sagt. Men Det är, det är alltid bra. och Än en gång, det går att se det här i efterhand. Sen. Men jag tänkte att jag tar lite frågor med dig också, för nu, vi har faktiskt lite tid. Så att jag tänkte börja med två frågor som vi fick in på, på Youtube. Den första var, jag kommer inte, det ungefär det här. Varför är det så svårt att komma åt den här typen av brottslighet? Ja, det beror på vilken variant man tittar. Tittar man på de som ringer upp och förmår personer att lämna ut uppgifter och mer eller mindre ruinera dem. De får vi ofta tag på, tyvärr, eftersom de befinner sig i Sverige. Men tyvärr så är det så att det, så, det genererar så mycket pengar till de kriminella så det blir fler och fler grupperingar kriminella som genomför brotten. Så tar vi en står det två åter. Tyvärr alltså. Så här kräver det... Vi, vi skulle aldrig kunna klara av att, att gripa alla. Det går inte, utan vi måste alla bli bättre på att genomskåda det här. Och Det här är viktigt, jätte, jätteviktigt. Men det, det, alltså det här med att genomskåda det, vi, kom, vi kommer ju prata lite mer om, om källkritik och tillit mm. sen. Men, men vad, vad krävs egentligen för att man ska... Alltså vad är det första man ska göra? Du pratade om det här med att ha muspekarna över, till exempel, för att se var det är ifrån. Men vad är liksom det, det första steget som du kan rekommendera? Ja, det första steget, det är det att man ska... Eh, man, digitaliseringen har ju medfört massa saker. Det är det att, vi, att helt plötsligt ska vi få någonting på en skärm och Många av oss tycker att det vi får på skärmen, det är alltid äkta. Jag vill, inte, jag, jag vill snarare att man ska använda digitalisering. Alla ska komma ut mer på nätet, mm. men man ska ha en liten sund försiktighet. Man ska definitivt inte undvika att vara på nätet, det är helt fel. Men vara lite sunt försiktig och framför allt bondförnuft där. Mm. Säger de att du har vunnit pengar och inte varit med och tävlat, tro inte på det. Säger de att du, nu kommer skatteåterbäringen och så vill de ha dina kortuppgifter för att skatten ska komma in på kortet. Det är inte heller troligt, utan bondförnuftet räcker långt. Mm. Säkerligen 70-80 procent av fallen skulle försvinna om man, om man tänkte efter några gånger till. Okay. Och, men och, polisen och MSB har ju en, en kampanj mm. för det här, eller hur? För att öka uppmärksamheten. Kan, kan du berätta lite mer om den? Tänk kampanjen, det är någonting som återkommer. Just i år är den väldigt stor, för det är ett regeringsuppdrag. Då. Så vi har uh, kört den kampanjen i flera månader. Men det är ett crescendo just nu i oktober. Och där handlar det om att vi ska ut och varna företag, allmänhet, organisationer, alla egentligen, och hur de ska bete sig när det handlar just om phishing och ransomware. Och man, man ska också vara källkritisk. Det är någonting som är teman. De här temana är inte bara vi i Sverige, MSB och polisen som tittar på, utan hela Europa och USA är också med i det här. För det här styrs då, det blir det överkurs och ganska ointressant, mm -hmm. nerifrån Europa i en organisation som heter NISA. Så det här är enormt stort. Och Det passar så utmärkt att digitalt ligger mitt i smeten här, för att då kan jag då få mer pang för pengarna att komma ut och nå så väldigt många mer människor. Det är ju perfekt. Underbart. Bra, eller hur? Men, och sen så var det en till sak här som vi diskuterade lite innan. Finns det någon skillnad i vilken typ av bedrägerier som tenderar att drabba yngre respektive äldre personer? Ja, det, det, det finns ju, det finns ju det här, Vi måste slå, slå ihjäl några myter här. Ja. Det, det är så här att de här man ringer till exempel, då ringer man oftast de äldre och då, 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 då tror ju en del att ja, men det är för att de äldre är mer lättlurade, vilket det är, nu höll jag på att svära, inte alls sant på något sätt. utan Det finns forskning på det också. Ni kanske också har gjort studier, det vet jag inte. Men de som oftast åker dit mm. är män mellan ja, någonstans 20 till 30 år, mm. för de är medvetet risktagande. Jag har en son som är i den åldern och han tycker inte han behöver någon antivirusprogram för det går bra ändå. Okay. Så, de äldre de har mera tillförsikt och tänker efter. Men då kan man fråga sig, okej, okay, varför är det då de som drabbas av det här? Jo, därför de har pengar på banken. Det har inte en 20-åring. Det är nummer ett. De vill ju komma åt pengarna. Mm. Och jag, egentligen behöver man nog bara stanna vid nummer ett där eftersom det är där man kan göra de här enorma vinsterna som kriminell. Mm. Du kan ju lura många 20-åringar som helst. De har ju inte en krona på banken. Nu, nu generaliserar jag som ni hör. Absolut. Men så det är ingenting, alltså de äldre är snarare mer eftertänksamma, eftertänksamma än de yngre. Mm. Men de är liksom bättre, bättre byten? Eller vad de är bättre byten. Som, som, därför som, kanske man fokuserar 90 av sina attacker mot de äldre mm. istället för de yngre. Men om de äldre bara gör de här efterforskningarna som vi har pratat om och spelar upp den här sekvensen en gång till och läser vad det är som står där, då minimerar man riskerna för att bli utsatt för brott. En till fråga som dök upp på, på Youtube också, bara, som jag tänkte att, att det kan vara bra att ta. Kan man råka ut för den här typen av bluffar för att man har accepterat cookies när man surfar runt? Alltså cookies, det, det, jag, jag har inte kommit in på det här. Man kan... Man kan Ja, det, det, alltså cookies det kan ställa till det. Okay. De, för, på Det sättet att gå förbi faktiskt också. Ah. Men det behöver vi inte komma in på, tycker jag. Eh, det, eller jag ska inte komma in på när jag lämnar ut de här generella tipsen. För det finns ingenting som är 100 säkert. Nej. Vi ska ju prata och föreslå det som är 85 säkert. Nej. En viss risk finns det alltid. Men det gör ju att det finns en jättestor risk när man går över gatan också. Att man kan bli Så man ska ta bort rädslan för internet, absolut. Och en, en sista fråga, då. Lite grann. Kan du, kan du liksom bredare beskriva lite hur polisen jobbar mot sånt här, eller med sånt här? Ja, alltså, polisen jobbar naturligtvis med utredningar, ska ja. utreda brott. Så, men det kommer jag underför med för 30 år sedan. någonstans där jag började, vi kommer aldrig hinna i fatt. Vi har 1,6 miljoner anmälda brott och mångfalt många fler brott begått som inte är Vi kan inte utreda bort det. Vi ska inte sluta att utreda och låsa in folk. Absolut inte. Vi måste lägga mer krut än vad vi gör idag på prevention, alltså förebyggande arbetet. se till att inte brotten sker och försöka instruera, precis som Internetstiftelsen, ut i skolorna med information, för det är den kommande generationen internetanvändare. Mm. De måste lära sig vad internet är, att allt inte är sant och den som kontaktar det kanske inte är en tolvårig kompis utan en farbror man definitivt inte ska träffa mm. och leka med. Utan det här måste byggas upp och det man säger på nätet, man beskyller varandra, näthat och näthot, det är något som består och kommer alltid finnas där. Man tror att man kan göra saker på nätet. Det är inte lika farligt som det fysiska livet. Det är precis tvärtom. Det är mycket, mycket värre. Varför då? Varför är det du värre? Därför att du? det du säger och gör där, det kan läsas av miljoner människor och det försvinner inte tvärt emot mm. vad många säger. Ja, det går att få bort. Det gör det absolut inte. Det är alltid någon som har laddat ner och laddar upp det igen. Så det är skillnad om jag träffar dig på gatan. Mm. Då är det du som hör vad jag säger till dig när jag kallar det för än det ena, än det andra, kanske din kompis också. Mm. När jag säger det här på nätet, då är det ju globalt. Mm. Mycket, ja. mycket, värre. mycket värre. Tänk så. Eh, Okej, okay. så ska jag tänka. Det, nej men det, jag, jag är med dig på det, faktiskt. Eh, vet du vad? Det, har du någonting mer du vill tillägga? Nej, det, jag tycker det är bara fascinerande att vi kan göra just de här typen av event och nå ut till så väldigt många. Ja. Det är där vi har de stora vinsterna för mm. framtiden. Jag tror det också. Det är, det är väldigt kul att ha det här. Vet du vad? Jag kom på en till fråga nu. Ja. Eh, ungefär hur många sådana här bedrägerier sker i Sverige varje år? Har du koll på det? Just, just, eh, alltså nätbedrägerier, phishing och, och den typen. Alltså, internetrelaterade brotten, ja. det är ju någonstans kanske 70-80 procent av alla brott som finns. Oj... I, Alla har ju på något sätt ja, med internet att göra. där hittar hittar informationen om var du ska göra inbrott. Någonstans. Alltså, förstår du? Mm, så jag i, förstår. Internet är ju en grogrund för en massproducering av brott. Mm. Det, det är det också. Det, utan internet så hade vi inte haft så här många nej, brott. Nej. Det, så är det också. Ja. Och där handlar det inte om att internet ska vi klippa kabeln till, så försvinner brotten. Nej, vi ska anpassa oss och bli duktiga på att använda internet så mm. vi använder det på ett säkrare sätt. Just det. Lite grann så, okay. tänker Okej. Ja, men det, det är mycket, helt enkelt. Ja, det <här> låter det så. Det, det <här> <Ja>. <här> finns det att göra. Jag kommer liksom okay. inte bli arbetslös. det, Nej, det, det tänker kan, jag. Då kanske ja. vi tyvärr ses här igen om ett år. då. Garanterat. Men, tack så jättemycket, så länge. Mm.